Nackproblem hos barn redan i tioårsåldern blir vanligare. När man tidigare talade om gamnacke nackont av att titta uppåt mot en dataskärm talar man nu om ett nytt problem. Och även åldersgruppen för symptomen är ny. Förut var det ju äldre, man hade jobbat ett tag. Sen kom det ner till 18 års ålder, och nu är vi nere i 10 års ålder. Och det är den yngre gruppen kommer med ett symptom som kallas för paddanacke. Det är mycket för att vi tittar neråt hela tiden. och Där har vi också telefonerna. som gör att Vi, vi, får, vi vill titta mer ner och, och påverka nacken på ett annat sätt. Även skolan är en bo i nackproblemsdramat. Många använder sig av läsplattor i undervisningen utan att lära ut hur de bör användas. Man får inte ergonomilektioner. på samma sätt Så att Man skulle behöva få veta vad man kan göra för att undvika att det, det kommer smärtor i nacken. För Det gäller att ta tag i problemet innan det blir permanent. Man får ju ondare och ondare med åren. Och, och visst Det blir ju förslitningar och sånt, men det tar, det tar några år. Men, men du kan ju få bestående smärtor i nacken. Så Det är viktigt att man tar tag i det på en gång.